Nu tänkte vi ta er med på en resa genom tid och rum. Vi började för 20 år sedan och en av de första låtarna som vi lärde oss, det var Errol Garners ballad Misty. Vi har botaniserat i gamla gömmor och hittat en gammal inspelning från den tiden. Så nu tänkte vi bjuda på Misty av Errol Garner med The Real Group och The Real Group. I feel like I'm playing.